Alltså, som alltid när det är festival så blir det ju en begränsad framkomlighet på en del områden. Det framförallt drabbas Södergatan, ett körfält på Järnvägsgatan och Stortorget. Och sen är det ju parkeringar som Ångfärjan som vi står på idag som blir anspråkstagen. Och vad är de stora nyheterna i år? De stora nyheterna är ju ett antal nya scener. Vi har perrongscenen här nere på Ångfärjan som gör att vi har två scener här på parkeringen. Så att det alltid finns musik och alltid finns möjlighet att vara här. Vi har en uppgraderad performance-scen på Sundstorget. Vi har den nya scenen inne i Mariakyrkan som är en kombination av den gamla visfestivalen och nya inslag som jag tror kan bli jättebra.